Amén, vamos a orar. Vi ska be nu. Padre, te damos toda gloria y toda honra, Señor. Fader, vi ger dig all ära. Te damos gracias, Vi tackar dig Señor, por tu palabra. för ditt ord, Gracias por tu Espíritu Santo, Señor. för den heliga anden, Fader. Señor, abre nuestro entendimiento y nuestro corazón a tu palabra. Öppna vårt förstånd Y nuestro corazón a tu palabra, Señor. och vårt hjärta till ditt ord, Fader. Que podamos escuchar a tu palabra con atención. Så vi kan lyssna på ditt ord, Que podamos comprenderla, Señor. så vi kan förstå den Y guardarla en nuestro corazón, Señor, para ponerla por obra. och behålla det i våra hjärtan så vi kan använda det senare i våra gärningar. Porque tu palabra es la verdad, Señor. För ditt ord är sanningen. No hay otra verdad sino tu palabra, Señor. Det finns ingen sanning än i ditt ord, Fader. Padre, y en el nombre de Jesús Och i Jesu namn, te damos gloria y honra. all ära till dig, Fader. Amén. Amen. Amén. Amén. No hay otra verdad. No hay otra verdad. Det finns ingen annan sanning. La palabra de Dios es la verdad. Guds ord är sanningen. Amén. Amen. Lo que está en la palabra se va a cumplir, Det som står i ordet kommer att uppfyllas. usted lo crea o no lo crea. Om ni tror det eller inte tror det, det kommer ändå ske. Así de simple, como decía el hermano Carlos. Så enkelt är det, som vår broder Carlos sa. Así es de simple. Så enkelt är det. Lo crea usted o no lo crea, Varken du tror det eller inte, se va a cumplir lo que Dios ha dicho. så kommer Guds ord att uppfyllas. Amén. Amen. Así que yo creo que hay una preocupación, Jag tror att det finns en oro, no sé, en el corazón de Dios por su pueblo. i Guds hjärta över oss, hans folk. Porque vamos a ver a través de la palabra, vamos a compartir, tengo un mensaje de parte de Dios para cada uno de nosotros. Vi kommer att se genom ordet, jag vill dela med mig av ordet till er. Hay un mensaje de Dios para ti. Det finns ett budskap till dig som sitter här idag. Hay un mensaje de Dios para ti hoy. Det finns ett budskap till dig som sitter här. Toma este mensaje para tu vida. Ta det här budskapet till ditt hjärta. Y la preocupación de Dios es que su pueblo pueda tomar de las cosas que le pertenecen. Och Guds oro är att hans folk ska ta De las cosas que le pertenecen, que ta pueda. sakerna som tillhör dem. Porque Dios nos ha entregado todo a través de Jesucristo. För Gud har gett oss allting genom Jesus Kristus. Pero nosotros, al estar por distintos lugares en Suecia, Men på grund av att vi är alla i olika platser i Sverige, podemos ver que si bien es cierto, muchos que no conocen de Jesucristo så kan vi se att det finns många som tror på Jesus, entregan sus vidas a Él, ger sitt liv till honom. pero también hay una parte, un pueblo de Dios, Men det finns en del i Jesu Kristi kropp que no disfruta de las promesas de Dios, som inte njuter av Guds gåvor. Guds löfte, las promesas de Dios. Löften. No puede disfrutar de ellas. De njuter inte av löftena som Gud har gett dem. En lugares que vamos vienen hijos de Dios Till platser vi går till så kommer det Guds barn con distintos problemas. med olika problem. Y cuando se ora por ellos viene el poder de Dios. Och när man ber för dem så kommer Guds kraft över Y dem. podemos ver sanidades, podemos ver manifestaciones de Dios. Så kan vi se manifestationer komma fram. Pero hay una necesidad, Men det finns ett behov. una necesidad urgente, Ett behov som behövs just nu vid detta tillfälle. que podamos tomarnos de lo que nos pertenece. Att vi ska kunna ta av det som Gud har lovat oss. Hay cosas que nos pertenece como hijos de Dios Det finns saker som Gud har lovat oss som tillhör oss. y son para nosotros, Och det är till oss. pero a veces estamos enfocando mal nuestra mirada Men ibland så sätter vi våra ögon på fel ställen. y no podemos disfrutar de todo lo que nos pertenece. Och vi kan inte njuta av allting som tillhör oss. Y a veces estamos poniendo nuestra atención y nuestra confianza en cosas externas, fuera del Señor. Och ibland sätter vi vårt fokus på externa saker. Y después cuando nos damos cuenta, Och vi märker inte. por haber puesto nuestros ojos en cosas externas, På grund av att vi har satt våra ögon på externa saker. nos damos cuenta que hemos dado una vuelta y estamos en el mismo lugar. Så ser vi inte att vi har gått ett varv runt och No hemos kommit till samma podido, plats. no hemos podido avanzar. Vi har inte kunnat avancera.
Y lo único que hemos hecho es Och det enda vi har kunnat göra, perder tiempo. förlora tid. La palabra nos cuenta del ejemplo de Esaú y Jacob, Ordet talar om Saul, Esaú y Jacob. Esau och Jakob. La promesa era para Esaú, Löftet var till Esau. la promesa de Dios era para él, Löftet var till Esau. pero por él poner su atención en las cosas que no eran de Dios, Men på grund av att Esau satte sin fokus på saker som inte handlade om honom, dijo él, så sa han, ¿para qué quiero yo eso? ¿Para qué quiero yo esa promesa? varför vill jag ha detta löfte? Yo no necesito esa promesa. Jag behöver inte detta löfte. Y se la vendió a su hermano. Och han sålde löftet till sin broder Jakob. Y su hermano tomó la promesa. Och Jakob tog till sig det här löftet. Y el Nuevo Testamento nos habla y nos dice que Esaú procuró con lágrimas Och det står i Nya Testamentet att Esau, försökte med tårar han grät. Han var lycklig kan man säga. tomar de vuelta esa promesa, För att ta tillbaks detta löfte. porque se dio cuenta del error que había cometido. För att han blev... Se dio cuenta del error que había Han cometido. märkte att han blev... Att det här var misstag. Att han måste ta tillbaks detta löfte. Pero dice la palabra que no pudo recuperarla. Men han kunde inte ta tillbaka detta löfte. Pero ¿cuántos pueden dar las gracias a Dios que hoy tenemos a Jesucristo? Men hur många här kan tacka Gud att vi har Jesus Kristus idag? Que podemos recuperar lo que hemos perdido. Att vi kan ta tillbaka det som vi har förlorat. Esaú no tenía a Cristo, Esau hade inte Kristus. pero tú y yo tenemos a Jesucristo morando en nuestras vidas. Men du och jag, vi har Kristus i Y våra la liv. situación es diferente. Och situationen är olik en annan. Y ahora vamos a entrar a la palabra. Nu ska vi gå in i ordet. Amén. Amen. Vamos a 2 de Corintios capítulo 4. Vamos a empezar en el verso 7. Y ponga atención, por favor. Le pido que ponga la máxima atención. Esté atento a lo que el Señor quiere decirnos. Sätt yttersta fokus på det som det jag vill prata om idag. Andra Korinthierbrevet 4, El verso 7 empieza vers así. 7. Pero tenemos este tesoro en vasos de barro para que la excelencia del poder sea de Dios y no de nosotros. Puedes leerlo también ahí, vamos uno a uno. Andra Korinthierbrevet 4, vers 7. Men denna skatt har jag i lerkärl, för att den väldiga kraften ska vara Guds och inte komma från mig. Pero tenemos este tesoro. Men denna skatt har jag. Tú y yo tenemos un tesoro. Vi har en skatt, du och jag. Los vasos de barro somos nosotros. Lerkärlen är vi, du och Lo jag. valioso está dentro de nosotros. Det som har innebörd, Hay un betydelse tesoro. är inom oss. Det finns en skatt Que está dentro de ti. som är inom oss. Dile a tu hermano que está a su costado, dígale, tienes un tesoro en ti. Säg till din broder som är bredvid dig, du har en skatt inom dig. Dice, este tesoro Den här skatten en vasos de barro i lerkärlen, para que el poder, för att den väldiga kraften, para que la excelencia del poder sea de Dios y no de nosotros. för att den väldiga kraften ska vara från Gud och inte från oss. Cuando usted ha recibido a Jesucristo en su corazón, När du har tagit emot Jesus i ditt hjärta, cuando nosotros dijimos necesito de Dios, när du sa jag behöver dig Jesus, cuando yo digo realmente yo necesito de Dios när jag verkligen säger jag behöver dig Jesus y vengo a Él och kommer till honom y tomo de ese sacrificio que Él hizo en la och tar cruz av offret det han gjorde i por korset el perdón de mis pecados, för förlåtelsen av mina synder. dice la palabra que viene el Espíritu de Dios a morar dentro de ti y de mí. När jag tar av detta förlåtelse, då kommer Jesu heliga anden i oss. Quizás es algo que no podamos entender en nuestra cabeza. Det kanske är någonting vi kan förstå i våra sinnen. Quizás sea difícil de entender en nuestra cabecita. Det kanske är svårt att förstå i våra små huvuden. Pero es algo que es real. Men det är någonting som är riktigt. Si tú le has entregado tu vida al Señor Jesucristo, Om du har gett ditt liv till Gud, Él ha perdonado tus pecados, om han har förlåtit dina synder, te ha hecho Jesus, una nueva criatura han har gjort en ny skapelse av dig. y te ha sellado con el Espíritu Santo. Och han har
har stämplat med den heliga anden. stämplat dig med heliga anden. Y ese sello que tú tienes, Och den där stämpeln, lo tienes en tu interior, så har du den i ditt inre. pertenece a tu vida, Det tillhör ditt está liv. dentro de Det ti. finns inom dig. Y ese es el tesoro más grande que tú puedes tener y que yo pueda tener. Och det är den största skatten du kan ha No inom hay dig. nada comparado en el mundo, ni en los cielos, ni en la Det tierra, finns ingenting som kan jämföras med dig i himlen eller jorden. que pueda ser más valioso Som kan vara mer värdefull que el Espíritu de Dios more en nosotros. än att Guds ande verkar i oss. Y eso es algo que Dios quiso hacer. Och det är någonting som Gud ville göra för oss. Él quiso hacerlo así, Han ville göra det så. no por obras nuestras, Inte för våra no handlingar. porque tú o yo seamos buenos, Inte för att vi är goda eller sino bra. porque Él quiso. Utan för att han ville. Él quiso que a través de la fe en Jesús, Han ville att genom tron i Jesus unirnos con Él mismo, samla oss tillsammans. perdonando nuestros pecados, Förlåta oss våra synder. para unirnos con Él en su Espíritu. För att förena oss i hans ande. Quizás por fuera nos vemos igual. Kanske utanför ser vi likadana ut. De repente, bueno, cambiamos el peinado un poco, Ibland kanske vi förändrar på hårstilen. con el peinado, cambiamos el Frisyren, förändrar peinado. frisyren ibland. Pero lo que sucedió dentro de nosotros Men det som händer inom oss es algo que Dios hizo. är någonting som Gud har gjort, inte Aquí vi. mismo en 2 de Corintios, miren capítulo 5, el verso 17. Capítulo 5, verso 17. Andra Korinthierbrevet 5:17. Dice, de modo que si alguno está en Cristo, nueva criatura es, las cosas viejas pasaron, he aquí todas son hechas nuevas. Léelo eso. Den som är i Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Y todo esto proviene de Dios, quien nos reconcilió consigo mismo por Cristo y nos dio el ministerio de la reconciliación. Allt detta har sitt upphov i Gud, som har försonat oss med sig genom Kristus och ställt mig i försoningens tjänst. Que Dios estaba en Cristo reconciliando consigo el mundo, no tomándoles en cuenta a los hombres sus pecados, y nos encargó a nosotros la palabra de la reconciliación. Ty Gud försonade hela världen med sig genom Kristus. Han ställde inte människorna till svars för deras överträdelser. Dice la palabra ahí que si estamos en Jesucristo, Det står i ordet här att om vi är i Kristus somos una nueva creación. så är vi en ny skapelse. ¿Cómo podemos ser una nueva creación? Hur kan vi vara en ny skapelse? ¿Qué diferencia tenemos nosotros con las personas que vivieron antes de Cristo? Vad har vi för skillnad med människor som var innan Kristus? Si eran igual que nosotros. De var ju likadana som oss. La nueva creación, Den nya skapelsen. porque ahí dice que el que está en Cristo es una nueva creación, una nueva criatura es una nueva creación. För det står här i ordet att den som är i Jesus är en ny skapelse. Hasta antes de Jesucristo Till och med innan Jesus no había ningún ser humano, så fanns det ingen människa på jorden. ningún ser humano Ingen skapelse på jorden que tenía el Espíritu de Dios morando en su interior. som hade Guds ande inom sig. Ninguno. Ingen skapelse. Jesucristo fue el primero. Jesus var den första. Porque dice el versículo 19 aquí que Dios estaba en Cristo, För det står här i vers 19 att Gud var i Kristus. reconciliando consigo mismo al mundo. Försonade själv hela världen. Dios estaba en Cristo, Gud var i Kristus. reconciliando al mundo consigo mismo. Försonade världen med sig själv. Yo no sé si usted alguna vez ha estado peleado con alguien. Jag vet inte om du har bråkat eller varit i tjafs med någon förut. No creo, ¿no? Jag tror inte någon har tjafsat. Todos son tranquilos. aquí. Alla är lugna och goda. Nadie pelea con nadie. Ingen bråkar med ingen. Pero bueno, imagínese entonces Men tänk er, que usted ha inbilla estado er peleado con alguien att du bråkar med y någon. usted no quiere saber nada de la persona. Du vill inte veta någonting av personen. No quiere ni verlo ni en pintura, Du vill inte se den ens i färg. pero la persona viene a usted Men personen kommer fram till dig para reconciliarse. för att försona sig med dig. ¿Cuántas parejas hay aquí? A ver, Hur många par finns det här? que son bonitas las reconciliaciones, ¿no? Visst är det gott med försoning? El hermano parece que recién se ha reconciliado, está contento allá. Pero Dios quería reconciliarse con el hombre. Men Gud ville försona sig med människan. Eso quiere decir que había una enemistad.
Det fanns fiendskap bland dem. De repente usted dice, bueno, yo no tenía nada contra Dios. Ibland säger jag, men jag har ingenting emot Gud. Sí, pero Dios sí tenía algo contra usted. Jo, men Gud har någonting emot dig. Por sus pecados. För dina synder. No podía acercarse a Dios. Gud kunde inte närma sig oss Tú no på grund av podías det. unirte a Dios por Du kunde causa del inte närma pecado. dig på grund av synden. Pero Gud. Dios nos reconcilió con Él a través de Jesucristo. Men Gud försonade sig med oss via Jesus Kristus. Y al nosotros recibir a Cristo, Och när vi tog emot Jesus Kristus, que era el único que tenía el Espíritu de Dios en Él, som var den enda som hade den heliga anden inom sig, al tener nosotros a Cristo en nuestra vida, i och med att vi har Jesus i våra liv, entonces viene el Espíritu de Dios så kommer den heliga anden y te sella. och stämplar oss. Quizás es algo que tú y yo no vemos a simple vista, Det kanske är något inte vi ser med blotta synen, pero es algo que en el mundo espiritual conocen. men det är någonting som den andliga världen vet om. El mundo espiritual sabe cuando tú le perteneces a Jesús Den andliga världen vet när du tillhör Jesus. y tú comienzas a ser un peligro para las tinieblas, Och du börjar bli en hot, någonting farligt mot de mörka krafterna. porque tú comienzas a llevar el Espíritu de Dios en ti. För att du börjar bära inom dig den heliga anden. Donde tú estás, donde tú vas, Där du går, där du är, ahí va el Espíritu de Dios contigo. där är den heliga anden med dig. Donde tú estás, Där du är, está el Espíritu de Dios contigo ahí. så är den heliga anden där med dig. Así que en los lugares que tú te encuentras, Så på den platsen där du befinner dig nu, está el Espíritu Santo ahí. så är den heliga anden just där med dig. Ahora yo no sé si Él se sentirá cómodo o incómodo en el lugar donde tú te encuentras. Jag vet inte om han eller jag. El Espíritu Santo se sentirá Ja, cómodo jag vet inte om den heliga anden känner sig bekväm där du är nu. o incómodo donde tú Eller estás. obekväm. Quizás muchas veces esté incómodo donde tú estás. Kanske så känner sig den heliga anden obekväm där du Porque befinner Él dig se nu. regocija, el Espíritu Santo se regocija För den heliga anden glädjer sig cuando tú estás haciendo lo que Dios quiere que hagas. när du gör det Jesus vill att du ska göra. Cuando tú comienzas a hacer bendición para otras personas. När du börjar bli en välsignelse för andra Cuando människor. tú puedes ser una solución para un problema para alguien. När du blir en lösning för någon. Porque för Dios annan. mismo comienza a actuar a través tuyo. För att Gud själv börjar verka genom Porque dig. solamente somos vasos de barro. För vi är bara lerkärl. Pero la excelencia del poder está en nosotros. Med den stora Y kraften som finns inom oss. Actúa a través de nosotros. Och verkar genom oss. Para ser de bendición en el lugar donde estamos. För att vara en välsignelse där vi befinner oss då. Por eso tenemos que cuidar Därför måste vi ta hand om el tesoro que tenemos en nosotros. skatten som vi har inom oss. Ese tesoro Den där skatten es muy valioso. är mycket värdefull. Y Él no te va a dejar. Han kommer inte att lämna dig. No te va a dejar. Kommer inte att lämna dig. Porque si Dios te ha sellado, För att om Gud har stämplat dig Él ha prometido salvarte. så har han lovat att rädda dig. Él ha prometido estar contigo todos los días de tu vida. Han har lovat att vara med dig alla dagar i Y lo ditt que Él liv. promete, Él cumple. Och det Gud säger, det lovar han. Pero somos nosotros los que ponemos la mirada en otro lado. Men det vi som sätter våra ögon, vår fokus på Y andra no nos saker. damos cuenta que el Señor está con nosotros. Och vi märker inte att Gud är med oss. Y Él quiere obrar a través de nosotros. Och han vill verka genom oss. Tú eres bendición donde tú estás. Du är en välsignelse där Tú du eres är nu. bendición en tu trabajo. Du är en välsignelse Tú på eres ditt jobb. bendición en medio de tu Du är familia. en välsignelse i din familj. Porque hay un poder de Dios actuando en ti. För det finns en kraft inom dig som verkar. Porque la excelencia es del poder de Dios. För kraften tillhör Herren. Y esto usted lo crea o lo sienta o no lo sienta, Och om du känner eller inte känner detta, es la verdad. så är det sanningen. Tú has recibido a Jesucristo como tu Señor, Du har tagit emot Jesus som din räddare, el Espíritu Santo está en ti. så finns den heliga Ande inom dig. Y es una verdad Det är en para sanning todos los hijos de Dios, för alla Guds barn. porque somos una nueva creación För vi är en ny skapelse en Jesucristo. i Jesus Kristus. Las cosas viejas pasaron, Det gamla har gått förbi. todas son hechas nuevas. Allt är skapat på nytt. Dios ha preparado un camino de bendición para nosotros. Gud har skapat en väg av Y välsignelse no för solamente oss. un camino de bendición, sino para que nosotros seamos bendición. Och inte bara en väg av välsignelse för oss, utan en väg också
för välsignelse för andra Esa människor. es la promesa que le hizo a Abraham. Det är löftet som han gav till Abraham. Él le dijo, sal de tu tierra y de tu parentela. Han sa till Abraham, gå ifrån ditt jord, ditt ¿Por qué liv. tenía que salir de su tierra y su parentela? Varför måste han gå ifrån sitt liv och sitt land och sitt En jord? otras palabras, le estaba diciendo, deja tus costumbres, På ett annat sätt så sa han till honom, lämna dina vanesaker. deja la falda de tu mamá, Lämna mamma. deja de estar dependiendo de tu mamá, de tu papá. Sluta vara så beroende av din mamma. Comienza a tomar responsabilidades como un hijo de Dios. Börja ta ansvar som Guds barn. Sal de esas costumbres, Gå ifrån din komfortzon. sal de la manera de vivir que tenían tus padres, Gå ifrån sättet som dina de föräldrar har las levt. costumbres que tenían tus padres, På de vanesaker som dina föräldrar har. Gå ifrån detta. y te bendeciré, Och så kommer jag att välsigna dig. y serás bendición, Och så kommer det att vara en välsignelse. y serás padre de multitudes. Och så kommer det att vara fader åt Esa es la miljoner. promesa que le dio a Abraham. Det är löftet som han gav till Abraham. Hoy nosotros tenemos este tesoro dentro de nosotros. Idag har vi denna skatt som Abraham hade inom oss. Pero vamos de nuevo a 2 de Corintios 4. Creo que leímos el primer versículo nomás. Och tillbaks till Andra Korinthierbrevet 4. Creo que leímos el 7 nomás, ¿no? 7 eller 8. 7 nu. Ah, ya. Vamos a avanzar entonces. Verso 8, capítulo 4, 2 de Corintios 4, 8. Dice, y que estamos atribulados en todo, mas no angustiados, en apuros, mas no desesperados, perseguidos, mas no desamparados, derribados, pero no destruidos. 8 y 9. Andra Korinthierbrevet 4, vers 8-9. Vi fortsätter därifrån. Alltid är jag ansatt, men inte kringränd. Rådvill, men inte rådlös. Förföljd, men inte övergiven. Slagen till marken, men inte förlorad. Cuando Pablo describe esto, När Pablo describe esto, cuando él narra esto, o nej, nej, berättar det här, jo, men Pablo? Paulus, Paulus, förlåt. Ja, Paulus. När Ja. Paulus beskriver detta, som står i ordet. det var han. Det var han. Ja. Cuando Pablo describe esto När Paulus beskriver detta y dice, estamos atribulados en todo, och han säger att vi är el 8, lee el 8. Estamos atribulados en todo, mas no angustiados. vad är ordet? Octavo. Jo, men vad är ordet det där som du sa? Ah, 2 Corintios. Angustiado? Angustiados. Eller No, vad léelo, pues. no sé cuál es. El 8. Verso 8. Förträngda. Ja, ¿Está ahí o no? no está ahí. Ah, bueno. Ja, när Paulus känner sig förträngd. Que estamos atribulados en todo, Vi är förträngda i allting. pero no, dice, angustiados. En apuros, mas no desesperados. Perseguidos, pero no desamparados. Derribados, pero no destruidos. Förföljd men inte övergiven. Slagen till marken men inte förlorad. Yo no sé lo que usted ve aquí, Jag vet inte vad du läser när du läser de här verserna. pero yo lo que puedo ver aquí en estos versos Men jag kan se i de här verserna. es la actitud que nosotros a veces tomamos. Så är det attityden som vi ibland kan ha. Aquí nos está hablando de estar angustiados Här pratar du om att vara para hablar förträngd. de lo que es negativo, För att prata om det som är negativt. que estamos perseguidos, Att vi är förföljda. estamos en apuros Att vi är vi tar snabba beslut. o estamos derribados. Eller så är vi Es una övergivna, rådlösa. cosas pueden venir a nosotros, Så är det många känslor som kan komma till oss. porque ¿quién no tiene problemas aquí? För att vem har inte problem här? Y los problemas a veces hay muchas veces que uno se busca los problemas, Och ibland så söker man till sig en massa problem. pero hay veces que los problemas vienen ni lo llamas y vienen. Men ibland så är det problem som kommer bara utan att Och du ens no. kallar på dem. De repente todo está bien y viene un problema. Ibland är allting bra men så Du ni kommer lo ett llamaste. problem. Du har inte ens ropat på problemen, de kommer. Pero aquí esto me habla a mí de actitud, Men det här pratar om attityd som vi har porque ibland. Pablo podía decir, För att Paulus kunde ha sagt, estoy atribulado, jag är förträngd. estoy en apuros, Jag är rådlös. estoy
derribado rådvill y podía quedarse ahí, och kunnat stanna där. podía quedarse derribado, Man kunde ha varit helt podía rådlös, quedarse en apuros varit förföljd, rådvill y decir, Señor, ayúdame, och sagt Gud hjälp mig, Señor, ayúdame. Gud hjälp mig. Y espera y no Och vänta pasa och nada. vänta och det händer ingenting. Pero él podía decir, Men han kunde säga estoy atribulado en todo, att jag är kringränd, mas no estoy angustiado. men jag är inte... Y esto tiene que ver con actitud, hermano. Yo puedo, ante un problema, Jag kan säga till ett problem, yo puedo quedarme pasivo esperando que pase algo, så kan jag ta det lugnt och vänta att någonting ska o yo hända. puedo decir, este problema no me va a vencer a mí, Eller så kan jag säga till problemet, det här porque problemet ska yo tengo un vinna över tesoro mig. dentro de mí. För jag har en skatt inom Yo mig. tengo el Espíritu de Dios Jag dentro har de den mí. heliga anden inom mig. Y el Señor está conmigo. Och Gud är med mig. Así que este problema tiene que cambiar ahora. Så det här problemet En el måste nombre de förändras nu. Jesús. I Jesu Porque mi namn. Señor está sobre todas las cosas. För Gud är över Yo- alla andra saker. Yo tengo un Dios que es Jag todopoderoso. har en Gud som är Así que puedo allsmäktig. estar angustiado ahora, puedo tener problemas Så jag kan ahora, ha problem nu. pero mi Señor es más poderoso que Men cualquier Gud är problema. mer starkare än alla Así problem. que depende de la actitud que tú tengas delante del problema. Så det beror på attityden som du har framför problemet. Tú puedes estar pasivo en un problema Du kan ta det lugnt y framför ett dándole problem. vueltas al problema Och tänka på problemet. y viendo lo difícil que es pasar ese problema. Och se hur svårt det här problemet är. O te puedes parar en el nombre de Eller Jesucristo så kan de du ställa Nazaret. dig upp i Jesu namn. O tú puedes clamar el nombre de Jesús para cambiar la situación. Och så kan du programmera för att förändra Sea cual situationen. sea la situación, Oavsett vilken situation det tú är. puedes mandar a la situación en el nombre de Jesús Så kan du säga till det här problemet. y la situación tiene que cambiar. Säga försvinn, så måste den försvinna det här problemet. Porque el poder que tú tienes en För att ti kraften som du har inom dig, no es tuyo, det är inte din kraft. es el poder de Dios. Det är Guds kraft. Porque tenemos un tesoro, För vi har en skatt. este vaso de barro, Den här lerkärlen som vi har. este vaso más, Marrobota. más robusto, hay más. Flaquito. Tenemos el Espíritu de Dios, somos vasos de barro, Vi är lerkärl. pero el poder de Dios está en nosotros. Men Guds kraft är inom oss. Así que depende de tu actitud, no depende de Dios. Så det beror på din attityd, inte på Guds attityd. Depende de la actitud que tú le pongas al problema. Det beror på attityden som du sätter emot problemet. Depende de cómo tú enfrentes el Det problema, beror på hur du que la konfronterar problemet. solución va a venir. Lösningen kommer att komma. Porque el Señor ya puso el poder de Él en ti. För Gud har redan satt i dig hans kraft. Eso es lo que leímos en el Det är versículo, ¿o det som no? vi läser i verset, eller inte? Somos vasos de barro, Vi är lerkärl. pero el poder de Dios está en nosotros. Men Guds kraft är inom den Para här que la lerkärlen. excelencia sea de Él y no de För nosotros. att excellensen, för att kraften ska vara, Así tillhöra que honom. depende de la actitud que yo tenga delante del problema. Så det beror på attityden som vi har No framför depende de problemet. Dios, Det beror inte på Jesus. porque Dios På ya nos Gud. dio una victoria en Jesucristo. För Gud har redan besegrat genom Jesus Kristus Y Él nos ha dado problemen. su victoria. Och han har gett oss hans... Y Él nos ha dicho Seger. que no podemos usar su nombre. och vi kan använda hans namn. Y el poder de Dios va a fluir a través nuestro. Och Guds kraft kommer att flöda genom oss. No va a venir de algún lugar de las galaxias. Det kommer inte att komma från galaxerna. Y vamos a esperar cuándo llega, cuándo llega. Och vi kommer att vänta och se när kommer det, när kommer det. El poder de Dios está en ti. Guds kraft är inom dig. El poder de Dios está en ti. Guds kraft är inom dig. Esto proviene de Dios. Det här kommer från Gud. A Dios le plació que sea así. Gud vill att det skulle vara så här. No depende de ti que seas bueno. Det beror inte på dig att du ska Es vara de god. Dios que decidió poner su Espíritu Santo en nosotros Det var Gud som bestämde att sätta Para- heliga anden inom oss. para que la excelencia del poder sea de Dios y no de nosotros. För att hans väldiga kraft skulle visa sig genom honom, inte genom oss. Pero a veces nuestra actitud es la equivocada Men ibland så är vår attityd annorlunda. y estamos pensando en que estamos angustiados. Och vi tänker att vi är, Estoy en apuros. jag tar för snabba beslut, No veo solución. jag ser ingen lösning på detta. Vår attityd är inte rätt ibland. Debemos ser conscientes, Vi måste vara medvetna, medvetna que el poder de Dios está en nosotros. att Guds kraft är inom oss. ¿Lo crees? Tror du på det? ¿Lo crees? Tror du på det?
Si has recibido a Jesucristo, así no lo creas, el poder de Dios está en ti. Om du tog emot Jesus Kristus så finns kraften inom dig, varken du tror eller inte. Es como que te hayan regalado un Ferrari y lo tengas en tu casa guardado Det är som om du skulle ha fått en Ferrari i gåva och lämnar den bara i garaget, aldrig y no använder lo det. usas Aldrig använder det. porque no crees que es tuyo. För att du tror inte att det är din fast du No har crees fått que den puedes framför dina usarlo. ögon. No crees que puedes usarlo. Du tror att du inte kan använda den. Lo mismo es con el poder de Dios. Samma sak med Guds kraft. Dios ha derramado de su poder en ti a través de su Espíritu Santo. Gud har släppt den heliga anden i oss för att vi ska kunna använda det. Pero lo que quiero que entendamos es depende de nuestra actitud delante del problema. Men jag vill att vi förstår verkligen det här med attityden framför problemen. Y que entendamos que problemas pueden venir, Att vi förstår att problemen kommer att komma. cosas pueden venir, Problemen kommer. porque el Señor dijo eso. För att Gud sa det. El Señor dijo, en el mundo vamos a tener aflicción. För att Gud sa att i världen kommer vi att ha problem. El mundo está lleno de problemas. Världen är full av problem Y nosotros dagligen. vivimos en este mundo. Vi lever i den här Y världen. problemas pueden venir. Och problemen kommer att komma. Pero el Señor no dejó ahí la palabra, Men Gud lämnade inte ordet där bara. sino que Él dijo, pero no tema, Utan han sa, var inte rädda. no tema, Var inte rädda. porque yo estoy con För ustedes. att jag är med er. Y yo he vencido al Och mundo. jag har besegrat världen. Y porque yo he vencido al mundo, Och för att jag har besegrat världen ustedes pueden vencer el mundo. så kan du besegra världen. ¿Lo entiende? Förstår ni? A veces que hemos estado con la actitud equivocada. Ibland har vi haft fel attityd. Hemos tenido una actitud equivocada delante de los problemas. Vi har haft fel attityd gentemot problemen vi har. Y es lamentable muchas veces Och det är tråkigt ibland. encontrar hermanos Hitta syskon och bröder que han estado tiempo en el Evangelio, som har varit åratal i evangeliet. años, Åratal i y evangeliet. han perdido las oportunidades que Dios les ha dado. Och har missat chanserna som Gud har gett dem. Dios le ha dado oportunidades para ministrar a través de ellos. Gud har gett dem tillfället att ta emot saker de kan göra för att verka i dem. Dios se les ha dado las oportunidades para crecer a través de la palabra de Dios. Gud har gett dem chanser för att växa i Guds ord. Pero a veces se han dado cuenta que han pasado 10, 15, Men ibland så har de märkt dessa syskon att det Muchas har gått veces- 10-15 år, hasta 20 años kanske 20 år. y no pueden enfrentar un problema. Och de kan inte konfrontera ett problem. No pueden tener la actitud correcta para un problema. De kan inte ha den där korrekta attityden gentemot Y problemet. eso a mí me causa dolor en mi corazón. Och det får mig att känna smärta inom mig. Causa dolor. Y yo creo que es el mismo dolor que tiene el Señor. Det gör ont, det är samma smärta som jag tror att Gud känner när vi agerar på detta sätt. Porque hace 2000 años För att 2000 år sedan Él pagó så en la betalade cruz. han i korset. 2000 años 2000 år sedan dejó su palabra para que nosotros podamos vivir por ella. så lämnade han ordet för att vi skulle kunna leva genom ordet. Para que nosotros podamos vivir a través de la fe. För att vi skulle kunna leva genom tron. Pablo decía, no me avergüenzo del Evangelio, Paulus sa, jag skäms inte över evangeliet. porque es poder de Dios para salvación. För att det är kraft i Jesus för frälsning. Es poder de Dios para sanidad. Det är kraft för att bli helad. Poder de Dios para recibir libertad. Det är Guds kraft för att bli fri från saker. Poder de Dios para transformar tu vida. Guds kraft för att förvandla ditt liv. Poder de Dios para transformar cualquier situación en la que tú te encuentres hoy. Guds kraft för att kunna förvandla varenda situation Es el som du poder lever de idag. Dios en ti. Det är Guds kraft som är inom dig, detta kraft. El poder de Dios está en ti. Guds kraft är inom dig. ¿Qué es lo que vamos a hacer con ello? Vad ska vi göra med denna kraft? ¿Qué vamos a hacer con ello? Vad ska vi göra med denna kraft? ¿Vamos a seguir viviendo igual, Ska vi fortsätta leva som vanligt, como si no lo tuviéramos? som om vi inte har honom? No, hermano, estamos desperdiciando nuestra vida. Vi tar inte tillvara det vi har om vi gör Puede detta. ser de gran bendición a los que están alrededor tuyo. Du kan vara en så stor välsignelse för alla som är bland mitt i. De gran bendición. En stor välsignelse. Y a veces estamos perdiendo el tiempo. Ibland förlorar vi tiden. Es hora que despertemos. Det är dags att vi vaknar upp. Es hora que despertemos. Det är dags att vi vaknar upp. Dios está haciendo grandes cosas en todo Suecia. Gud gör stora saker i Sverige.
Gente está recibiendo de Dios. Människor som tar emot Jesus Kristus. Pero ahí no acaba todo. Men det är inte där allting slutar. Es el principio. Det är början Cuando bara. tú recibes a Jesucristo en tu vida, es el principio. När du tar emot Jesus Kristus i ditt liv, det är bara början. Hay mucho Det más. finns mycket mer att göra. Hay vida para disfrutar. Det finns liv att kunna njuta av. La actitud correcta delante de las situaciones es lo que te va a dar la victoria. Korrekta attityden gentemot problemen är det som kommer ge dig La seger. actitud correcta delante de cada situación es lo que te va a dar la victoria. Korrekta attityden gentemot problemen kommer att ge dig segern. Yo no sé el problema que tengas hoy, Jag vet inte vilket problem du har idag. ni la actitud que tú tengas hoy delante de ese problema. Eller vilken attityd du har idag mot problemet. Pero puede haber un cambio. Men det kan finnas en förändring. Y lo maravilloso con Dios, Och det underbara med Jesus que siempre puede haber un cambio. är att det alltid kan finnas en Förändring. förändring. Porque sus misericordias son nuevas cada mañana. För att hans nåd är ny varje morgon. Cada mañana tú Varje tienes la morgon. oportunidad de hacer un cambio en tu vida. Så har du en chans att förändra ditt liv. Cada día tienes la oportunidad de manifestar el poder de Dios. Varje dag kan du visa Guds kraft. El diablo tiene miedo de ti. Djävulen är rädd för dig. Por eso es que él viene como si fuera un gigante. Därför ser det ut som att han är en stor gigant som kommer emot dig. Para que tu actitud sea la de temor. För att du ska bli rädd och huka ner dig. Y no abras tu boca. Och att du inte ska öppna din mun. Porque mire lo que viene aquí en estos versículos que siguen. Podemos leer Vi ska läsa del verso 12, ahí en 2 Corintios capítulo 4. Andra Korinthierbrevet Verso 12. 4, vers 12. De manera que la muerte actúa en nosotros y en vosotros la vida. Pero teniendo el mismo espíritu de fe, conforme a lo que está escrito, creí, por lo cual hablé. Nosotros también creemos, por lo cual también hablamos. Alltså verkar döden i mig och livet i er. Jag har samma trosvisa ande som i skriften där det står: jag tror, därför talar jag. Också jag tror och därför talar jag. Sí, el Jag vet ju... 12 y 13. Jag säger Amén. El mismo espíritu de fe. samma ande. Tenemos el mismo espíritu de fe. Vi har samma ande, samma tro. Pero dice ahí la palabra conforme a lo que está escrito. Men enligt det som står skriven, Conforme a lo que está escrito. men enligt det som står i skriften. Creí, por lo cual hablé. Jag tror, därför talar jag. Es mejor que tú comiences a hablarle al problema Det är bättre att du börjar tala till y problemet. no que el problema comience a llenar tus pensamientos. Och inte att problemet blir större och större framför dina ögon. Comienza tú a hablarle al problema. Börja tala till problemet. ¿Cuál es la verdad? Vad är sanningen? ¿Qué cosa es lo que Dios ha dicho? Vad är det som Gud har sagt i sitt ord? En vez de que te deje el problema llenar la cabeza con preocupación, Istället för att låta problemet fylla dig med sino oro. comienza a levantar tu voz, Utan ställ dig upp. porque tú tienes el mismo espíritu de fe För du har samma tro que tenía Pablo, que tenía som Paulus Pedro, hade. Som el Petrus mismo hade. espíritu de fe. Samma ande som de hade Por har eso, du. conforme a lo que está escrito, Därför enligt det som står yo skrivet. creo, por eso hablo. Så tror jag, därför Yo talar jag. creo que viene un tiempo glorioso para ti si tú tomas esta palabra para tu vida. Jag tror att det kommer ett stort steg i ditt liv om Yo du creo tror på que detta. viene un tiempo donde tú vas a hablar cosas que aún ni imaginas, pero van a comenzar a suceder. Jag tror att du kommer börja tala saker som inte du förstår. Porque tú vas a creer la palabra y vas a comenzar a hablar la palabra. Du kommer börja tro på ordet, du kommer börja tala Y ordet. cosas van a comenzar a suceder a tu alrededor. Saker kommer att börja hända. Porque cuando tú digas yo te bendigo en el nombre de Jesús, För att när jag säger jag välsignar dig i esa Jesu enfermedad no namn, tiene que estar en ti. så ska den där sjukdomen Esa enfermedad försvinna. tiene que irse fuera en el nombre de Den där sjukdomen Jesús. ska försvinna i Jesu namn. Esa enfermedad tiene que obedecer y irse Den där fuera en el sjukdomen nombre de måste Jesús. försvinna i Jesu namn. Conforme a lo que está escrito. Enligt det som står i skriften. Eso dice la palabra. Det som ordet säger. Jesucristo llevó mis enfermedades. Jesus Kristus tog med sig mina sjukdomar. Y esa es la verdad. Och det är sanningen. Conforme Enligt a lo que está escrito. det som står i skriften. Creí, por lo cual hablé. Så tror jag, därför talar jag.
verso 16. Por tanto, no desmayamos antes, aunque nuestro hombre exterior se va desgastando, el interior no obstante se renueva de día en día, porque esta leve tribulación momentánea produce en nosotros un cada vez más excelente y eterno peso de gloria. Ja. 16, 17. Samma bok, Andra Korinthierbrevet 4, vers 16. Därför ger jag inte upp. Även om min yttre människa bryts ner förnyas min inre människa dag för dag. Mina kortvariga lidanden väger ju oändligt lätt mot den överväldigande, eviga härlighet de bereder åt mig, som inte riktar blicken mot det synliga utan mot det osynliga. Det synliga är förgängligt, men det osynliga är evigt. No mirando nosotros las cosas que se ven, sino las que no se ven. Pues las cosas que se ven son temporales, pero las que no se ven son eternas. Las cosas que no vemos ahora, pero comenzamos a proclamar con la palabra de Dios. Comenzamos a hablar la palabra de Dios. Vi börjar tala Guds ord, Esas cosas son eternas. när vi börjar förstå Porque detta la vers. palabra de Dios permanece para siempre. För Guds ord är där för alltid. Ya no sé ni por dónde vamos ya. Jag vet inte var vi är just nu. La actitud que debemos tomar, que sea la correcta. Attityden som vi ska ta, att den ska vara korrekt. Hay un ejemplo en la palabra de Dios, Det finns ett exempel i Guds ord. La palabra de Dios es hermosa. Guds ord är underbar. Yo no sé cuánto usted le deleita la palabra de Dios. Jag vet inte hur mycket du njuter av Guds ord. En Primera de Samuel capítulo 30, Andra Samuels bok. Första Samuel, Första Samuelsboken. Nej. capítulo 30, Första Samuelsboken kapitel 30. Nej. sí, el capítulo 30. No lo vamos a leer todo, le voy a contar un poco la historia de David. Vi ska inte läsa allting, jag ska bara förklara lite om Davids liv. Resulta que David había sido ungido como rey, pero él todavía no ejercía como rey. David hade blivit smord som kung, men han var inte kung än. Saúl era el rey del pueblo, Saul var kung fortfarande. pero Saúl estaba persiguiendo a David. Men Saul förföljde David. Quería matar a David, Han ville döda David. porque la gente lo estaba aceptando más a David que a él. För att folket började ta emot mer det David gjorde än vad David han tenía gjorde. más gracia delante del pueblo que Saúl. David hade mer nåd, mer pondus också än vad Saul hade. Entonces Saúl quería matar a David. Så Saul ville döda David på grund av Y lo detta. que hace David, Så det David gör, por temor på grund av rädsla a que lo maten, och att han ska bli dödad, él se va del pueblo y se va donde los enemigos. han drar ifrån där han bor och försvinner till fienden. Se va con los enemigos. Han går med fienden. Primero él se esconde en un lugar y ahí encuentra a 400, 600 hombres que comienzan a seguirlo a él. Först så gömmer han sig på en plats och där finns ungefär 600 människor som följer honom. Y entonces es como que él comienza a hacer su armada, ¿no? Comienza a tener su armea, Det är typ där det börjar, de 600 hombres hans armé börjar bildas. que 600 män lo proclaman como su rey. som börjar proklamera honom som kung. Y él comienza a estar con estos hombres, pero va al territorio enemigo. Och han börjar tillbringa tid med de här männen. Y se queda ahí con el enemigo. Och han stannar med männen här med fienden. De pronto va a estallar la guerra entre el pueblo de Israel y el pueblo enemigo. Och plötsligt så blir det här kriget mellan fienden och Israels Entonces folk. el enemigo comienza a juntar a todos los principales con su gente para ir a la guerra. Så fienden börjar samla ihop alla deras
högsta män i riket. Y Saúl comienza a preparar también al pueblo para ir a la guerra. Och Saul började förbereda Israels folk också för kriget. Pero como David estaba dentro del pueblo enemigo, Men eftersom David var bland fienden, en un lugar donde uno de los principales le había dado lugar para vivir, där en av de främsta männen bland fienden har gett honom en plats con los att con los vara bland 600 sova hombres med hans 600 y män todas las familias de ellos, och alla deras familjer också. y ya habían estado tiempo ahí, Så hade de varit en lång tid där bland y fienden. habían construido sus casas, tenían de repente sus plantíos, sus cosas, tenían cosas que les pertenecían. De hade byggt upp ett liv där bland fienden, David och hans män. Entonces David se encuentra en la situación que tiene que apoyar a los que le habían al enemigo para ir en contra de su propio pueblo. Så David befinner sig i en situation där han måste slåss med fienden mot hans folk. Pero el enemigo dijo, no, que se regrese nomás porque no vaya a ser que a mitad de pelea le venga ¿cómo se llama? Que se vuelva a su pueblo y después nos ataque y aquí quedamos nosotros fritos. Men fienden sa, nej, det är bättre om han går tillbaka till sitt folk för att Así que han inte bli förvirrad. no querían que mitt i pelee con kriget. ellos. No, vete tú. De sa, gå tillbaka till ditt folk Y él istället. se regresa. Han går tillbaka till Israels folk. Y cuando regresa a su, ¿qué podemos decir? A su aldea, a su lugar donde vivían, Så när han kommer tillbaka till platsen där han var innan, resulta que el enemigo le había quemado todas sus propiedades. så ser han att fienden hade bränt upp alla hans tillhörigheter. Había tomado a sus hijos y a sus esposas De hade tagit hans söner och hans fru y todas las cosas que le pertenecían. och allting som tillhörde honom. Las habían tomado y se los habían llevado. De hade tagit allting med sig. Así que al ver esa situación que ya no tenían nada, que les habían robado todo, Så när han insåg att allting var borta, inclusive les habían tomado cautivos a su mujer y a sus hijos. de hade som sagt tagit med sig också hans fru och barn. Así que algunos de los hombres querían apedrearlo Så a David några män där ville stena David por haberse metido con el enemigo. för att han hade blandat sig med fienden. Pero en el capítulo 30, el verso 6, al 9 dice, y David se angustió mucho porque el pueblo hablaba de apedrearlo, pues todo el pueblo estaba en amargura de alma, cada uno por sus hijos y por sus hijas. Mas David se fortaleció en Jehová su Dios, y dijo David al sacerdote Abiatar, hijo de Ahimelech, yo te ruego que me acerques el efod. Y Abiatar acercó el efod a David, y David consultó a Jehová, diciendo, perseguiré a estos merodeadores, los podré alcanzar. Y él le dijo, síguelos, porque ciertamente los alcanzarás, y de cierto librarás a los cautivos. Partió pues David y los 600 hombres que con él estaban, y llegaron al torrente de Besor, donde se quedaron algunos. 6 al 9. Ja. Då var det första Samuels brevet kapitel 30, vers 6 framåt. David var hårt trängd, folket hotade att stena honom, eftersom alla var förbittrade för sina söners och döttrars skull. Men han hämtade styrka hos Herren sin Gud. Ta fram efoden, sade han till prästen Evjatar, Ahimeleks son. Och när Evjatar gjort det, frågade David Herren, ska jag sätta efter det där rövarbandet? Kommer jag att hinna ifatt dem? Herren svarade, ja, sätt efter dem. Du kommer att hinna ifatt dem och rädda dem fångna. Då gav sig David iväg med sina 600 man och kom fram till Besorbäcken. Där stannade somliga kvar. Mire la situación, cómo el cambio de actitud de David. Titta på Davids attityd, hur den förändrades. Él había, por temor, se había ido a juntar con el enemigo. Han hade av rädsla av att bli dödad av como que Saul gått till fienden. Es como que el temor te lleva a buscar en las cosas del mundo la solución. Det är som om rädslan ibland får dig att gå till världen för att Estás lösa saker. temeroso por alguna situación y te vas a buscar la solución en el mundo. Du är rädd för någonting som händer i ditt liv, så går du till världen för att söka lösningen. Pero ahí lo que encuentra es que cuando regresa
soplaron todo, le Men det- robaron todo. Men det han finner då, det är att när han kommer tillbaka till sitt liv igen, då har allting försvunnit, allt bränt Y upp. aún los suyos querían apedrearlo, querían matarlo. Och till och med de som hade följt med honom, varit med honom, ville döda honom. Y él se encontraba angustiado. Och han kände sig förträngd. Pero déjeme decirle algo, hermano. Men låt mig säga till dig, Puede que hayamos cometido muchos errores. du kan ha gjort många misstag i ditt liv. Quizás hemos perdido tiempo. Vi kanske har förlorat tid. Hemos desperdiciado el tiempo no preparándonos, no buscando de Dios. Vi har inte tagit tillvara tiden för att förbereda oss. Y hemos buscado soluciones en el mundo. Vi har sökt lösningar i världen. Y el pago que hemos recibido en el mundo ha sido fatal. Och slaget vi har fått från världen Hemos visto är, los problemas que han venido a Dålig. nuestros hijos, vi har sett problem som har kommit till våra barn. nuestra economía, Vår ekonomi har blivit en påverkad. las propiedades, I fastigheterna har blivit en la påverkad. familia, I familjen har en blivit muchas påverkad. cosas. I många saker. Así estaba David. Så var David. Y encima sus hermanos estaban hablando mal de él. Och Querían matarlo. dessutom så pratade hans bröder dåligt om honom. Pero él cambia la actitud. Men han bytte attityden. Él no se quedó ahí angustiado. Han blev inte där, Él no se quedó ahí temeroso. ångest. Han kände ingen oro, ingen ångest. Dice la palabra que él vino a consultar al Señor. Han konsulterade med Herren, står det. Dice que David se fortaleció en Jehová su Dios. David förstärkte sig Él med vino, Gud. él vino al Señor. Han kom till Gud. Señor, ¿qué hago en esta situación? Han sa till Gud, vad ska jag göra nu? Y mire lo que el Señor le dice. Och titta vad Gud säger till honom. ¿No es Dios fantástico? Är inte Gud fantastisk? Cualquiera de nosotros le hubiera dicho, ajá, ya ves David, Många av oss hade sagt bara, titta jag sa till dig. yo te dije, Jag sa till dig, no te vayas al enemigo, gå inte till fienden. no te vayas a bailar despacito. Gå inte och dansa despacito. Te dije, David, Jag sa till dig, ahí David. están las consecuencias, David. Det här är konsekvenserna, David. No, Dios es bueno. Nej, Gud är god. Dios no le dijo eso. Gud, han sa inte så, han är inte som oss. Él vino a buscar de Dios. Han sökte Gud. El problema no es Dios, hermano. Problemet är inte Gud. El Aldrig. problema somos nosotros. Problemet är oss, det är vi, du och jag. Nosotros nos alejamos de Dios. Vi distanserar oss ifrån En honom. vez de buscar la solución en Dios. Istället för att söka lösningen med Pero honom, mira, i honom. mira qué Dios tan maravilloso tenemos. Titta hur fantastisk vår Gud är. Él se fortalece en el Señor Han förstärker sig i Herren y Dios le dice, och Gud David, säger till honom, David, persíguelo, förfölj det här rövarbandet. porque yo lo voy a entregar en tu mano. För att jag kommer ge dem i dina Tú vas a händer. recuperar todo lo que te ha robado. Du kommer att ta emot allting som du har förlorat. Así que anda, Så gå efter dem. persíguelo. Förfölj dem. Los vas a alcanzar Du kommer att hinna ikapp y dem. vas a recuperar todo. Och du kommer att få tillbaka allting som du har förlorat. Yo creo que esto es lo que Dios quiere decirte ahora. Jag tror att det är det här som Jesus vill säga till dig just nu. Yo no sé cuánto tiempo has perdido, Jag vet inte hur mycket tid du har förlorat i massa saker. si has desechado muchas cosas de Dios, Om du har inte tagit emot det Gud vill ge dig. pero Dios te dice ahora, Men Gud säger till dig nu, cambia la actitud förändra din attityd. y tú vas a recuperar todo lo que el diablo te ha robado. Så kommer du att kunna få tillbaka allting som djävulen har tagit Todo ifrån lo que dig. el enemigo te ha robado, tú lo vas a recuperar. Allt som fienden har förstört för dig kommer du få Pero tillbaka. es a la manera de Dios. Men det är Guds väg som Dios gäller. le dio dirección a David. Gud gav honom vägledning. Y yo quiero seguir leyendo aquí, hermano. Jag vill fortsätta läsa ordet. Dice el verso 17 al 20. El verso 17 al 20. Samma bok, samma kapitel, vers 17. Dice, y los hirió David, o sea, ya los alcanzó a los enemigos, porque ya se habían ido con todo el botín y todo lo que le habían robado y llevado cautivo. Dice, y los hirió David desde aquella mañana hasta la tarde del día siguiente, y no escapó de ellos ninguno, sino 400 jóvenes que se montaron sobre los camellos y huyeron. Y libró David todo lo que los amalecitas habían tomado, y asimismo libertó David a sus dos mujeres, y no les faltó cosa alguna, chica ni grande, así de hijos como de hijas, del robo y de todas las cosas que les habían tomado,
todo lo recuperó David. Tomó también David todas las ovejas y el ganado mayor, y trayéndolo todo delante, decían: este es el botín de David. Del 17 al 20. Del 17 al 20. Todo, ja. Samma bok, samma kapitel, från 17 framåt. David anföll i gryningen följande dag, och blodbadet fortsatte ända till kvällen. Ingen slapp undan utom 400 man, som satt upp på sina kameler och flydde. David räddade tillbaka allt vad amalekiterna hade rövat bort, och befriade också sina båda hustrur. Ingenting saknades, varken stora eller små, varken söner eller döttrar. Ingenting av bytet eller det rövade. Allt skaffade David till rätta. Han tog också alla fåren och korna. Denna jord drev de framför sig och ropade: här är Davids byte. David kom nu tillbaka till de 200 som hade varit för trötta för att följa med, och som han därför hade lämnat vid Besorbäcken. 20. Men. 20. Ja. Mira, hermano, David cambia su actitud. Primero, el temor lo lleva a cometer errores. Titta mina syskon, först David blir rädd och Tiene går till fienden. consecuencias sobre la Det kommer familia, konsekvenser sobre över las familjen, propiedades. över hans boende, hans ekonomi, allt. Pero él viene al Señor y el Señor le dice: anda, que vas a recuperar todo. Men när han söker efter Herren, då Y blir andra saker. y dice la palabra ahí que recuperó todo. Och han tog tillbaka allting, står det i ordet. Yo no sé lo que nosotros podamos haber perdido o en la situación que estemos ahora, Jag vet inte vad du kan ha förlorat just nu idag eller med tiden. pero lo que sí sé Men es que det- con el Señor tú puedes recuperar todo. Men jag vet att med Gud så kan du få tillbaka allting. Tienes hijos que están fuera del Señor, que han empezado con el Señor, ahora están fuera. Har du barn som har försvunnit från Guds väg, Dios los va a traer de vuelta. Gud kommer att ta tillbaka dem. Dios los va a traer de vuelta. Gud kommer att ta tillbaka dem. Cambia la actitud, Förändra din attityd. cambia la actitud. Förändra din attityd. Comienza a buscar de Dios. Börja söka efter Herren. Comienza a orar por cada situación. Börja be för varje situation. Comienza a proclamar con tu boca la palabra de Dios. Börja proklamera varenda Comienza sak. a decirle a la situación lo grande que es tu Dios. Börja säga till problemet hur stor din Gud är. Comienza a hablar lo que es la verdad de la palabra. Börja säga sanningen från ordet. Y tú vas a ver Så kommer du att se. que el Señor va a traer de vuelta todo lo que el diablo te ha Så robado. kommer Gud att ge tillbaka till dig allt som djävulen har tagit ifrån dig. Años de paz, År av frid, años de bendición en tu economía. år av välsignelser. El Señor quiere que lo recuperes todo. Gud vill att du ska få tillbaka Y no allting. solamente que recuperes todo, Inte bara att du får Sino tillbaka que- allting, tomes también los intereses que el diablo se ha quedado. utan också ta emot räntan som djävulen har tagit ifrån Pero dig. tiene que haber un cambio de actitud en tu Men det vida. måste vara en förändring av din attityd. Es el cambio de actitud lo que va a determinar tu victoria. Det är, A förändra attityder så det är din attityd, förändringen av din attityd som kommer att att visa segra. det ena eller det andra.